hela The Mount Reborn här med Alec och klockan är ungefär 6 på kvällen och vi håller på att öva lite på att sitta. Just nu sitter han ganska bra men han har en kudde här bakom som stöd. Men han är riktigt riktigt duktig faktiskt. Så för att hålla honom lite sysselsatt och inte ramla ner så har jag en liten lite leksaker. Nu kan du hålla hjärtat om du vill. Så. Så vi har lite träning och lite lek så här på kvällen innan det är dags att sova. Så vi passar på att sitta i sängen om han skulle ramla ner lite så här i alla fall. Mjukt för att det är i sängen och inte på golvet i alla fall. Så det är så vi gör. Och jag är ju här så jag lämnar honom inte. Och han sitter rätt stadigt faktiskt. Han är jätteduktig. Här, håll dina. Så, kolla. Det kan Alec. Och han läste en liten bok för honom. Som, ja. Han är liksom han är typ 4 månader så det kanske inte är den bästa lyssnaren av böcker, men jag vill ändå introducera det så tidigt som möjligt. Leksakerna tycker han är kul att kolla på i alla fall. Ser du en lek? Men det är dags för den här lilla godingen att gå och sova. Så innan det är dags för själva sömnen så han ska få lite mat och han ska bada. Eller han ska bada först tror jag det blir. Och sen få mat så han får det sista innan han ska sova, för annars så vaknar han upp ganska tidigt. Han är en hungrig liten kille, vilket kanske syns. Så han tycker om mat. Så då ger jag det sista jag gör innan han somnar, så sover han i några timmar innan han behöver äta igen. Så det är dags att bada, så jag ska fylla upp badbaljan och sen så ses vi. Ta av hans kläder också såklart. Det är så sällan jag filmar här inne. Men lilla Alec håller på att få ett bad. Jag försöker hålla upp huvudet lite, men han är ganska stadig faktiskt. Så han har fått ett litet bubbelbad idag. Och nu ska vi se om jag kan filma det här samtidigt som jag ska bada honom. Men jag har en liten handduk här som jag ska blöta i vattnet här. Så, och sen så tar jag den och torkar av honom. Så vi får bort allting. Och sen tar jag lite i håret. Så. Och nu sparkar han lite. Svårt att se. Men det hörs i alla fall. Så nu ska jag fortsätta ge honom ett bad här. Innan han somnar ordentligt, för att han har typ som han älskar att bada. Han somnar jämt när han håller på att bada. Men han ska få i sig lite mat också innan det är dags att sova. Så jag ska fortsätta ge honom ett bad nu, så ses vi sen. Nu har han fått ett bad. Vi fick se lite av det. Och sen har jag torkat honom och lindat in honom i en filt. För att handduken blev blöt, så jag ville linda in honom i någonting så han inte skulle frysa efter sitt bad. Och han har typ slocknat. Jag hoppas inte för natten, för han måste ha lite mat också. Men jag tänkte att han kan få sova en liten stund i alla fall. Medan jag tar på honom hans blöja. I alla fall. Gör vi sådär, så blir det inte blir inte anmält på YouTube.
Nu har han fått blöjan på sig. Och nu är det dags för hans pyjamas, kan jag säga. Men han har ingen pyjamas, men han har en sån här sovpåse i alla fall. Som jag hoppas han fortfarande kan ha. Så vi ska klä på honom den. Och det är ju för att det dels ska vara lättare att byta blöja under natten. Men också för att de ska ha lite mer rörlighet och sådär. Så. Så. Alec trivs bättre i en sån här än i en pyjamas i alla fall. Och jag tycker att det är smidigare också. Och så knäpper vi här. Så, och nu har han den på sig. Vi har han sin filt här då. Så, och sen ett litet gosedjur som han... Ja, han bryr sig inte om den, men... Jag försöker att tvinga på honom ett gosedjur så han brukar ha den. Lägga den liksom lite sådär. Men i och med att han har somnat så ska jag lägga honom i sängen. Försöka väcka upp honom lite. Eller han ligger i sängen, men där han ska ligga på riktigt. Och så ska jag försöka väcka upp honom lite. För att han ska få lite mat. Så vi gör så att vi flyttar honom dit han ska ligga istället. Jag brukar lägga honom längst in. Så att han inte ska ramla ner den dagen han bestämmer sig för att han kan rulla. Så ska jag ta här och... visa lite hur jag menar. Så jag har täcket så han har aldrig det här stora täcket på sig. Utan det har jag på mig när jag sover sen. Men han ligger på det för att han inte ska få det över sig. Nu är han ganska stor så han behöver inte riktigt lika försiktig som när han var nyfödd. Just nu, men han behöver ju ändå ha sin plats så att han inte skadar sig. Och så det är kuddar här och kuddar mot väggen, så skulle han få för sig att rulla någon gång så kommer han ingenstans, utan han är här och sen sover jag liksom bredvid honom och så kommer han bara mot kuddarna på väggen som hålls upp av själva täcket så att inte de ska lägga sig över honom. Och här ligger han på den lite grann, vilket han inte ska, men lite är bra nu när han ska få mat, men sen så ska han ligga helt platt. Och sen som sagt så lägger jag hans gosedjur lite så här bredvid honom och någon dag kanske han vill ha den och krama den istället. Så under tiden som han eller som jag höll på med hans flaska så vaknade han faktiskt till. Så då var jag tvungen att ta upp honom såklart. Nu har han i stort sett somnat igen. Han är helt slut efter den här dagen. Så jag har gjort i ordning hans flaska här. Så jag ska ge den till honom. Och under tiden som han är, om ni undrar, han är vaken. Men jag ska säga det också, han äter ungefär... ska vi se, 250 milliliter så här på kvällen. Sen måste han vakna och få en till.
under natten gör han det. Men det är några timmar kvar i alla fall. Och det är därför jag gör någon nu. Men alltid under tiden när jag matar honom brukar jag antingen sjunga en sång, sjunga en sång eller berätta en saga eller någonting sådär. Så jag kommer göra det idag också såklart. Och jag tror att vi sjunger en sång idag. I och med att han redan är så trött. Och nu vet jag att han uppskattar inte det just nu. Men jag vill att han ska göra det senare när han är äldre. Och därför så sjunger vi och läser sagor. Berätta sagor gör jag nu. För att han sen när han blir lite äldre ska uppskatta att... Jag vill rulla det. Att läsa. Så det är så jag tänker. Och tänkte skulle vara väldigt, väldigt enkla idag att sjunga när trollmor har lagt de 11 små trollen, tror jag heter. Och bara något enkelt, helt enkelt. Så tänkte jag ska börja nu. Och så får vi se om jag behåller den eller inte. Annars blir det snabb spolning under den här delen. När trollmor har lagt de 11 små trollen och bundit fast dem i svansen, då sjunger hon sakta för 11 små troll det vackraste ord hon känner. Oj, aj, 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 puff. Oj, aj, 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 puff. Oh, ay, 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 puff, puff. Oh, ay, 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 puff. Så, nu tror jag faktiskt att han är klar. Det är inte mycket kvar i den här flaskan. Så, då kan det vara kvar 50 ungefär milliliter. Jag vet inte om ni ser så bra. Här står siffrorna. Så nästan 50 är kvar. Så han har ätit bra faktiskt. För att typ sova. Så. Han behöver inte riktigt det här längre. Han är ganska duktig på att drapa själv. Men. I och med att han sover. Så. Ja. Men. Så är det liksom. Ja, jag gör det. Och jag har gärna honom i min famn så länge som möjligt. Så ska vi se. Har jag hans napp här? Ska vi se. Så. Då är det dags för att lägga honom. Så jag ska göra det. Och sen kommer jag tillbaka. Och nu sover han. Förhoppningsvis. Ganska länge. Så godnatt Alex. Det här är då alltså Alex kvällsrutin. Ha det så bra allihopa, så ses vi nästa gång. Ha det så bra och hälsa Alex godnatt i kommentarerna. Hejdå.